morgon. Har du läst Nacka Värmdeposten? Nej. Jag var för snygg för jobbet. Hanna 31 fick inte jobbet hos tandläkare Alex Lövström för att hon såg för bra ut. Stämmer det? Står det i tidningen? Ja, hon funderar på att anmäla dig för diskrimineringsombudsmannen för att hon tvivlar på att den som fick jobbet har högre kompetens. Har hon det? Va? Alltså högre kompetens. Vad är kompetens? Egentligen om man ska börja fingra på... Ja eller nej, har hon det? Jag tycker det här är komplicerat. För hon, Hanna här, hon var ju ganska speciell, va? Hon var speciell? Eller så här, när man ser henne så det blir mycket läppar och det är lätt att gå igång på en sån här person. Du menar alltså att det är ett kriterie när du anställer folk att du inte vill ha någon som du eller någon patient går igång på? Ja, nu var det du som sa det, men Ja. Och det är inget problem med fula Elin då, menar du? Nej men gud, du är vanlig. Jag skulle säga att du är en sköning till och med. Sköning? Så här skulle jag säga. Du är för mig är du en människa och hon är mer objekt. Om man ser... Alltså du har ju en helt vidrig kvinnosyn. Ja, har jag det? Tack för den här tiden.